Marcus Paulsson på plats här i Vida Arena, inlånad från Mörrum för att stötta upp ett skadedrabbat Växjö Lakers. Välkommen. Tack så mycket. Har precis avklarat dagens isvärmning, redo för att spela matcher ikväll mot Leksand. Vad hoppas du kunna bidra med? Jag har varit med ett tag. Men samtidigt så första matchen, jag kan inte förvänta mig för mycket av mig själv. Jag tror inte gruppen heller gör det. Men det är ju farten jag kan bidra med. Sen kan jag vara ganska farlig i offensiv zon, så jag hoppas kunna skydda lite puck och kanske få lite längre anfall. Det är väl det jag bidrar med. Hur pass bra koll har du på Växjö Lakers och SHL just nu? Nej, men hyfsad koll. Jag behöver inte föra statistik här, men jag har koll på SHL, så det, jag vet läget. Du sitter ju på en otrolig erfarenhet och rutin, mångårig SHL-erfarenhet. Hur kul ska det bli att få gå ut och spela lite SHL-hockey igen? Ja, alltså jag har nästan glömt bort det där att bli nervös. Alltså det är ju, men nu pirrar det i magen. Så det här ska bli skithäftigt. Faktiskt riktigt kul. Blir ett lurigt Leksand som gästar här ikväll. Vad har du för förväntningar på kvällens match? Ja, det brukar vara mycket folk när Leksand kommer. Jag förväntar mig en ganska härlig inramning och sen vet man att SHL är full fart hela tiden. Lite misstag och är full fart fysiskt. Så nej, jag är sjukt taggad. Låter bra. Kul att ha dig här och tack så mycket för intervjun. Tack.